strong at heart. We're still dreaming, eyes wide open. Leave this place behind, no matter what they say. Yeah, 'cause we're stronger than iron. We won't let them break us down. Now we're heading over the clouds. 'Cause we're walking on air, walking on air, feeling high over the surface. Walking on air, yeah, we're walking on air, walking. Så vi måste liksom... Hej, har ni sett Ellen? Nej, jag tror inte att hon har kommit ännu. Tror du det kommer mycket publik? Jag hoppas det, så vi får inte tillräckligt med pengar. Ellen, jag tycker att du är den modigaste människan i världen. Rosa. Efter allt som du har varit med om, och jag vet att det har inte varit lätt, så vågar du, vågar ändå ställa dig på scen och uppträda för din nya skola. Jag tror att alla de som har varit med om samma sak som du har varit med om tappar tron på sig själva. Men det gör inte du. Och det beror på dig, pappa. Siktet på kött om dig. Och... Ja. Ja. Ja, hej. Och pipläckan stiger i bågar och prisar ditt lurigår. Men hur blev det med din kärlek som det? Nej, det var omöjligt att få den rätta känslan när jag inte vet hur jag sjunger om. Det blev bara så fejk. Ja, jag förstår. Det blir 13 euro. Vad händer här? P-A-L... Galang. Ni kan läsa. Varför? För att vår skola låter inte oss ha vår traditionella avslutningsfest, så vi måste ordna en talangjakt för att få pengar. Så hit mera pengar, eller så får ni gå ut. Går Ellen i den här klassen? Jo. Känner ni henne? Hon gick i vår skola förr. Ah, ja. Hon ska dansa. Vi ska också ha en fest. Och vi kan behöva lite förstärkning. Ska vi ha festen tillsammans? Festa med er? Varför skulle vi vilja göra det? Kul med lite folk. Och vi har Isak Elliot på vår fest. Isak Elliot? Du kämpar. Nej, han är släkt med en i vår klass och kommer helt gratis. Fundera på saken. Ju fler, desto bättre. Jag skulle vilja betala. Hallå? Ja. Kära publik, välkommen på talangjakt. Det ni kommer att få se ikväll är helt makalöst. Jag överdriver inte så hemskt mycket. Ni kommer att få valuta för pengarna. Tack för den förresten. Ni kommer att gå härifrån med stolta tårar rinnande längs era kinder. Vi är barn som ni har uppfostrat. Nu ska ni få se hur bra det blev trots allt. Nu blir det jumpa med Stella och Ronja.
Nu är det Ingrids tur och hon ska spela You Raise Me Up. Nu ska ni få höra en dikt av Mila. Jag ska läsa dikten Klagosång över lantman. Du sådde din sed, kraftig din livsbölje flöt. Och stark som ett träd, din stam sina telingar sköt. På ren och vid dike, det viskar där fram du far. Ett grönt och blommande rike, har miss sin herre och far. Det gick ju bra. Ovanligt mycket känsla för att vara du. Mm. Tack. Nu blir det Rubiks kub av Ville! Kom igår. Och nu, kära publik, det nya boybandet Rågbröderna. Kom igår. Visste inte du att Hannes skulle spela idag? Hannes? Eller vem kollar det då? Vadå kollar? Jag kollar inte på någon. Aha. Kom vi går. Och det var Rågbröderna! Nu som näst upp på scen så har vi Ellen. Och hon ska dansa, så ge en stor applåd till Ellen! Kolla, pantflaskan ska dansa. We're still dreaming, eyes wide open, leave. Tack Ellen för inledningen till min stand-up!
Så vet ni hur man får er pappa att låta som en gnisslande dörr? Nu först väntar ni tills han läser nyheterna. Allt spelar. Ellen! Vad är det med den där pantflaskan? Varför hör jag det hela tiden? Varför bytte du skola egentligen?